Nej, nej, nej. Jo, sen ringde han. Gjorde han det? Nej, inte, jag vet inte om det var senare, för att, kom inte ihåg det när han som var fängslad här i häktad, ska jag säga. Du menar artisten A$AP Rocky? Exakt. Ja. Då sitter jag i vår stuga uppe, inte en sommarstuga, det är året runt hus uppe i Övik. Aha, med Ulla. Med Ulla. Är Maggan där? Jag vet faktiskt inte om Maggan var där. Nej, jag tror inte det. Ja. Men så kommer det. Jag visste att telefonsamtal skulle komma, men det känns lite märkligt då. Då fick jag liksom smyga upp i vårt sovrum för det skulle vara tyst och lugnt. Och så sitter jag där och så för ett samtal med USAs president som tyckte att vi då skulle förhandla om hur den här mannen skulle släppas. Ja. Och då säger jag, nej, det fungerar inte så här. Och faktum är att det kändes så bra. Ja, men på riktigt, ja, att kunna säga det. Vi har en lagstiftning som inte gör det möjligt för en statsminister att sitta och förhandla med enskilda personer. Utan vi har ett rättsväsende som är oberoende. De sköter det. Du kunde säga, det blir inget. Och då blev han ju... Ja, hur tog han det? När han blev besviken. För först hade han sett fram emot telefonsamtalet mot the talented prime minister. Ja. Han började med att höja lite. Sen var jag nog inte så talangfull efter det. Men du måste ju också bli... Vad händer med dig efteråt, tänker jag, när du går ner för trappen? Ulla är där nere, alltså. Vad var det första du sa? Vem var det som ringde? Jag vet inte vad jag ska säga här, men... Jo...